Nog för att vi fortfarande är i en jävla epidemi, men är det möjligt att ta ett par steg fram eller? Snygg. Jag trodde inte jag var i Stockholm igår! DJ, DJ. Hur jävla farligt är det? Yeah.
Det värsta med L-formade ställen, det liksom att folk gömmer sig där. Det fri bal vid scenen! Fan, är det sant bättre att spela i Svenholm än i Göteborg? Vad tycker ni om det? Jag behöver prova med naken för att få en applåd.
som ingen gillar och ingen vill vara i min sala. Jag som bor i ingen land. Har du hört talas om en stad som heter Stockholm? Okej, har ni hört det? Det är mycket dåligt. Eller har någon hört staden Stockholm? We'll be right back.
band eller? Gillar ni förbanderna? Jag gillar krusten och dödsmetallen i början på nej på dödsgrejen. Är alla här bara för öronen eller är någon här för att lyssna på musiken? Ni är bäst! Okej, okay. Nu gör vi så här. Nu gör vi så här. Nu har vi några... Jätte. Vi har några låtar kvar till hennes fortret. Det är okej, okay, eller? Ja! Ja. Vi har några låtar kvar. Och jag tänker göra så här. Jag tänker göra så här om rundgången tillåter. Här framme har vi någon form av merchandise och det är väl inte en käft i inflationen på grund av kapitalet som vill betala för det. Men vi har det här i alla fall. Och jag tänkte att vi gör så här. Daniel så säljer den förmodligen allt för dyrt. Han ska presentera nästa låt. Och den har samma namn som oss och den heter Skallbank! Okej, vi tar det en gång till så att bandet fattar. Den här, nästa låten heter samma som vi och den heter Skallbank! Skrika för första gången på hela grejen. Nästa låt heter Divinum Diktatura och den handlar då som Gud förbannat. Som alla andra låtar som jag har sjungit ikväll i stort sett om samma sak och sluta avbryta. Jag försöker säga något. Den handlar om
det faktum att det finns ingen gud, eller hur? Men vi styrs av folk som stöd och tro och skit. Om du inte är anarkister. Nu gör vi så här.
har alla här hört talas om en band som heter Turboneger? Tycker alla här inne om ett band som heter Turboneger? Skulle alla här inne vilja höra en låt ifrån Turboneger? I och med att ni har varit så selektiva med våra låtar så kanske vi kan ta en ifrån Turboneger. Jävla as. Okej, nu är det så här. Jag ska dra lite, jag drar några plattityder då. Vi var ute och spelade med Hank innan han fått dem. Och ljudteknikern här står på fel plats just nu. Det är helt okej. Han har bra förband. Så här i alla fall. Vi spelade med Hank innan han gick bort. Det var stött som fan att han gick bort. Norge, Sverige, Skandinavien, Europa, världen förlorade en av de största punkarna och nihilisterna någonsin. Punkt. Så... Det är om jag står här. Jajamän. Och jag visar tuttarna här så blir det bra. Så vi gör så här att vi avslutar med en låt ifrån Hank. Vänta Jocke. Och vi gör så här att det ändå är så att det är sista låten. Alla kommer fram, bara för att gå fram. Det är inte så jävla farligt. Bara gå, kliv fram. Kliv fram för han som väl. Kliv fram! Det är en jävla då. Det handlar om tre jävla två minuter. Kliv fram! Kliv för i helvete fram! Jajamän! Fyll! Det här är det!
Det här vill ju inte vi göra alltså. Nej, det vill inte vi heller. Men det är bara att det här är enda. Det är inte mot slutet när alla bara säger så här, okej, de var väl okej då eller? Fan, ska vi ta en till eller? Och vi vill bara gå och supa och ni är rövar. Nu gör vi så här. Då får ni hjälpa till. För egentligen skulle vi ha haft sångaren ifrån The Drippers här ikväll. Men han tittade på Manowar igår kväll och han tyckte att det var för högt. Så om jag missar texten så får ni hjälpa till. Och grejen är att förra låten behöver ni skämmas mer för att ni inte kunde. Men ni hittar i stål på att stöka. Hur fan var det du håller på med den här mitten? Men vi gör så här, är det okej om vi kör en låt till eller? Efter den här låten, ju tekniker, så vill jag att du kör... Jag vill att du kör tomtom efter den här låten, är det okej? Svinbra. DJ! För det gillar jag. Och hur gör vi så att vi presenterar inte låten, utan vi bara kör den. Låten är som en kul grej. Ja! För det är inte våran låt, för vi orkar inte öva in fler låtar än så här. För att det är bara Karar som står längst fram. Han har en snygga bror som han med andra men en sekund. Stärkan har ju gått här. Vi tänkte spela en låt så får vi se. Vi måste bara... Ursäkta, vi gör så här. Det är något bajs med stärkarna. De är snordyra. Som går sönder hela tiden. Är det så att baren kan komma med fyra öl till oss? Förmodligen inte. DJ! Vi kan betala dem sen när vi behöver dem nu. Det är så grann så du förstår det inte själv. Danne frågar vad hon heter, så jag vet. Snubba vidra. Förutom allt annat då.
Tack så fan. Jag visste väl att låtar på andra band skulle få igång er. Nej, nu vill jag ha Toto. Det låter jättebra.